Hej! Som student eller anställd på LiU kommer du åt våra elektroniska resurser var som helst, när som helst. Det kan handla om e-böcker eller vetenskapliga artiklar som du behöver i dina studier eller din forskning. Men för att få åtkomst när du inte är på campus så är det några saker du behöver tänka på. Som student så måste du vara registrerad på dina kurser. Det räcker inte med att ha fått ditt LiU-ID. Gå till LISAM, följ alla steg i registreringen. Sen kan det ta upp till ett dygn innan alla system har uppdaterats och du kommer åt i resurserna. Börja alltid ditt sök på bibliotekets hemsida. Mitt på sidan ser du en blå ruta. Det är bibliotekets söksystem, Unisearch. Här söker du i alla våra böcker, men också i våra elektroniska resurser, som vetenskapliga tidskrifter, e-böcker och mycket, mycket mer. När du sitter på campus och inloggad på EduRoam så känner deras system av att du är på LiU, du är student eller anställd här och att du ska få lov att läsa artiklarna eller e-böckerna. När du sitter hemma däremot så kan inte de databaserna känna av att du tillhör oss. Det innebär att du måste söka via bibliotekets hemsida. Gör så här. Sök fram något du vill ha åtkomst till genom att till exempel söka på titeln eller ett ämne. Du kan logga in direkt genom att klicka på den gula bannern överst. Klicka på fulltext. Då kommer du oftast direkt till resursen du vill läsa. Om du väljer hitta fulltext kommer du till en sida med en lista över från vilka databaser eller källor vi kan komma åt artikeln. Du kan välja vilken som helst i listan. I sällsynta fall kan du bli skickad till tidskriftens hemsida och kan behöva navigera dig fram till artikeln själv. Du kan också börja din sökning direkt i en databas. Då är det viktigt att du går till bibliotekets hemsida och databaslistan och följer den länken dit. Då blir du ombedd att logga in med LiU-ID och lösenord och då kan du söka i databasen precis som du satt på campus. Om du är anställd så kommer du åt våra resurser precis som om du satt på campus om du ansluter via VPN-klienten FortiClient. I Google Scholar kan du gå in på inställningar och välja Library Links. Sök fram Linköping University-listan. Då kan du logga in med LiU-ID direkt från Scholar och slipper klippa och klistra artikelns titel till Unisearch. Det finns också webbläsartillägg till Chrome och Firefox om du vill slippa att gå via bibliotekets sida. Ladda ner Easy Proxy Redirect, gå till inställningar och välj Linköping University. Om du inte kommer åt de resurserna du behöver hemifrån, testa att rensa webbläsarens cache-minne. Testa också att använda en annan browser och se om det funkar i den. Om det fortfarande inte funkar, hör av dig till biblioteket så hjälper vi dig att felsöka. Är du osäker på hur du söker effektivt och vad de olika källorna egentligen är för någonting? Kolla in vår YouTube-kanal. Där har vi flera filmer som kan hjälpa dig på vägen.